var med i Holmenkånd i dag, da Petter Nordtug nok en gang var helt uveren. Fortsatt en Han glider inne, alla står på rad och checkar in. Han är kung, det tas tusen bilder när han tittar bak på resten och smiler. Norges största profil, han åker tusen mil i hans tvåvåningsbuss, för han är en G, han är med stil. Det blir aldrig lugna stunder, men Nordtug blir det inga poddar under. Blågund, vad händer? Ni ligger ju efter. Är ni bara här på en skitsemester? Det är helt sjukt, inte ens en droppe svett när han står och ropar. Det är så latt! I morse åt han 2-3 svenska. 5 ägg, lite salt och peppar. 1,5 kilo stål och en skiva med brunost. Den ultimata krossar svensken frukost. Bara hur han ser ut. Han är som jord av stål, han blir aldrig trött. Han står fortfarande kvar när alla andra dött. Han har en egen stil, en överförbil. Och på hans nya dräkt står det ropar hos det, men är taktiskt helt perfekt. Tycker tävlingen var som en barnskitstafett. Han är kaxig som få, han blir kallad för gris. Och han går sidlängs in och tar första bris. Han kastar svensken i luften för att se vart han landar. Skakar på huvudet och ler när han stannar. Han lägger spelat och Alvarsson.